Här var stranden för 13 100 år sedan. Och landet reste sig hela tiden uppåt och ungefär vid den tiden med 2 meter per 100 år. Där vi är i Göteborg nu var under isen för 15 000 år sedan. Och isen drog sig långsamt tillbaka och för 14 500 år sedan så låg isfronten just öster om E6. Och då hade den här stora ismassan tryckt ner skorpan. Och när isen försvinner, då som en kork kommer skorpan upp igen. Och så att stranden, linjen blir lägre och lägre. För 13 000 år sedan, så då skulle jag ha vatten upp hit. Och stranden skulle finnas någonstans uppe på toppen av Gullhälsberget. Och här har vi en skiss som visar trappan och med åren hur vattnet långsamt sjönk tillbaks eller faktiskt landet reser sig ur havet. Då har vi kommit ner till 12 900 år och här hela det här trapphuset så sjunker vattennivån av med cirka 2 meter per 100 år. Och det håller på fram till ungefär för 10 000 år sedan. Då händer någonting. Därför då står isfronten långt borta härifrån och bortom Skara. Och då marken stiger hela tiden, landet stiger. Men eftersom man har smält så mycket glaciäris så börjar också havets nivå stiga. Så att då går det snabbare än skorpan kommer tillbaks. Och då stiger vattnet igen. Så mellan 10 000 till 8 000 år sedan, då stiger vattnet. Och det som har varit land blir hav igen. Då fortsätter vi neråt genom tiden. Göteborg reser sig hela tiden upp med 2 meter per 100 år. Längre ner vi kommer, ju yngre är då strandlinjen. Och nu har vi kommit till de lägsta nivåerna på Geovetarcentrum här på Gullheden. Och vi har passerat ner hela den här trappan och befinner oss här vid 12 600 år. Och här har det varit, hela vägen är det tämligen jämnt emellan åren. Nu har vi tagit steget utomhus och jag står nu på där stranden var vid för 12 600 år sedan. Och när isen just drog sig tillbaka härifrån, då var det endast översta våningen på höghuset här som stack upp, om det hade funnits.